Auch im Finale war Billy Joe Jim Bob Startziel die dominierende Figur. Der Kanadier hielt die Gegner bis ins Ziel sicher auf Distanz. Meadow Prophet und der nach gut eingeteilter Fahrt von Jos Verbeek stark endende Seekopf holten sich die Plätze 2 und 3. Peace Corps strich nach einem Rennen in zweiter Spur ohne Führpferd schon weit vor dem Ziel die Segel. Super Derby war schon durch einen Fehler auf der Gegenseite ausgeschieden. Det är nummer 2, Billy Joe Jim Bob som tar hand om täten med 5 Park Avenue Cathy på utsidan. I rygg på ledaren, där har vi nummer 1 Meadow Prophet. Sedan följer 3 Peace Corps. Där bakom sen 4 Kit Lobel, invändigt 7 Neely Lobel. Längre ner nummer 6 Super Derby och 8 Sea Code. Då kommer attack i tredje spår ifrån nummer 3 Peace Corps. Upp till 500 meter kommer här i ledningen nummer 2 Billy Joe Jim Bob. Halvvarvet öppnas på 1:10,5. Vi har de här då med varvet till mål i elitloppet Mitsubishi Motors 1992 och i ledningen har vi från Kanada med nummer 2 Billy Joe Jim Bob. På utsidan finns fjolårsmästarinnan i elitloppet Peace Corps. Där invändigt 1 Meadow Prophet, sen har vi i andra spår nummer 5 Park Avenue Cathy. De går ut här då på den sista bort till långsidan igen. Längdsledning har vi nummer 2 Billy Joe Jim Bob. Kommer upp här mot första 1000 i täten. Travar 2 Billy Joe Jim Bob. Varvet på 1:11,5. Halvvarvet till mål då gått folk här i elitloppsfinalen 1992. Det är nummer 2 Billy Joe Jim Bob som drar undan i täten. Nummer 2 Billy Joe Jim Bob drar undan. Lucka får då nummer 1 Meadow Prophet. Där bakom har vi sen invändigt 7 Neely Lobel i spåren 5 Park Avenue Cathy. Men först in på upploppet igen längsledning kommer nummer 2 Billy Joe Jim Bob. 2 Billy Joe Jim Bob, så kommer nummer 1 Meadow Prophet. Nummer 2 Billy Joe Jim Bob, 1 Meadow Prophet. Längre ut nummer 7 Neely Lobel. 2 Billy Joe Jim Bob, så kommer 1 Meadow Prophet. Vi har här nummer 2 Billy Joe Jim Bob. Go Canada, go!